Hej, jag heter Joakim och välkomna! Woo, ska ni vara tillbaka till ett helt nytt skräckspel på mig. Eller det är inte nytt, men ett helt nytt avsnitt av Emily Wants to Play. Och det här, som ni vet, sist gången jag spelade detta så var det lite scary, lite jump scares och sånt där. Nu är det fortfarande så att jag spelar inte detta på natten när det är mörkt, för att då skiter jag ner mig, helt ärligt talat. Nej, kanske inte så är det talat. Men det är ljust här inne idag, vilket är super nice. För att jag tror inte att jag hade pallat spela detta spelet ifall det hade varit mörkt. En annan sak. Jag vet lite mer om detta spelet nu, för jag har läst era kommentarer. Vilket är alltid så sjukt bra. För det hjälper mig så väldigt mycket. I alla spel jag spelar så läser jag alla kommentarerna. För det står oftast väldigt bra saker där. Och en av de sakerna är att kollar man, vad var det? Klockan är redan 12, vi har inte ens börjat spela den. Är att om man kollar på, om man står för nära clownen när den dyker upp, så dör man. Tydligen. Och man får inte kolla, man får inte. För fan, jag är ju rädd för det här. Vad håller jag? Om det kommer lite springande gubbe så ska man akta sig. Då ska man springa in i ett annat rum som upp. Stäng dörren. Fan. Jag kommer inte riktigt ihåg vad man skulle göra ifall Emily kom. Det där var Emily, by the way. Jag tror man skulle. Jag kommer inte ihåg. Nej, men vad för fan i helvete? Hur kom du dit? Jag tror att man ska titta på henne. Så. Går vi vidare till nästa rum. Vad fan är nästa rum? Har hon försvunnit nu eller? Nej. Hon är kvar. Jag springer in där. Kan jag hoppa i det här spelet? Jag kan inte hoppa. Kommer inte förbi. Åh, för helvete. Jag hörde dig. Jag ser dig. Jag ser dig. Försök inte, din jävel. Jag ser dig. Ja. Vad är det som låter? Jag ser dig fortfarande, ditt gamla mysko. Gå! Fan alltså. Hur länge ska man behöva. Nej, seriöst, släckte jag nu? Vart är. Där den. Vart tog hon vägen? Shit. Vart tog du vägen? Tänd! Jag ser dig. Nej, jag har faktiskt inte. Vart är du? Tänd. Nej, men du sköjar med min döja. Jag vet inte ens vad jag ska. Vad är det här inne då? Ingenting här inne. Nej, men du kan inte mena allvar. Jag kan ju inte. Ja, jag ser det. Du måste stå där och vara äcklig alltså. Jag förstår inte det här spelet riktigt. Jag har försökt göra som jag har blivit läst. Ska man springa igenom? Är det inte mer att man ska överleva till klockan till på morgonen? Vi kör igen. Ska man kanske leta upp alla rum i huset? Ja, jag ser att det slår en klocka här.
Jag trodde man skulle överleva tills klockan var morgon. Underbart att det börjar med att öppnas en dörr så där helt magiskt. Det här är jävla garderob. Öppna dörren igen. Nej, stäng dörren igen. Och så hade vår släckt ljuset där ute. Kan jag ställa ner och kolla på datorn? Nej, det kunde jag inte göra. Fuck, jag såg inte ens henne den här gången. Den här gåshuden jag får. Det här är helt jävla sjukligt. Jag såg inte ens henne den här gången. Jävla tur att det är ljust ute. Eller inne i mitt rum som att jag satt i mitt lilla egna lilla rum och spelade. Nej, men snälla någon. Kan jag bara få gå ut härifrån? Nej, det kunde jag inte. Här inne har jag nog inte varit, tror jag. Jo, det har jag faktiskt varit. Oh, här är det så. Då går ut härifrån, ja. Jag vet inte riktigt vart jag ska faktiskt. Jag tror att jag har varit i alla rummen. Nu, ja, klockan slår 12. Du får gärna slå morgon. Har jag varit här inne? Ja, just det. Det var här jag var... Vi går in i köket igen. Ja, jag hör dig. Du är bakom mig någonstans. Om jag går in i... Don't look at her. No shit. Jaha, ska jag inte titta på henne? Jo, det ska jag ju. Annars kommer hon... Nu springer vi vidare. Ge mig en flashlight istället så slipper jag hålla på och härja. Så, tänd. Tackar. Tack. Tänd. Oh, ho, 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 ho. Sticker jag härifrån. Så. Vad är klockan? Klockan är fortfarande 12. Det är nog fel på den här klockan. Den har inga batterier i sig. Vart tog hon vägen? Vart är hon? Vart är du? Där är du! Jag ser dig! Ut härifrån. Jag tror man ska dodge henne. Så, nu springer vi härifrån. Så. Springer vi in här. Stänger vi den här jävla dörren här. Oh, just det var här. Nej. Vad är det där inne? Det vet inte jag, för jag har ingen ficklampa. Kan jag hoppa igenom det här fönstret här, eller? Ja, då springer vi ut härifrån. Då har hon kommit hit efter mig. Jag fattar inte det här! Det är nog fel på den här klockan. Det är nog seriöst fel på den här klockan. Okej, här var det mörkt. Nu släckte jag. Nice. Tänd igen då. Nej. Jag måste hitta en ficklampa så att jag kan... Kan jag öppna de här lådorna här? Nej, det kunde jag faktiskt inte göra. Det måste ju finnas någon ficklampa någonstans som jag kan använda. Där står du. Står du där? Jag springer in i tänder igen här. Helt kolsvart i den här lägenheten. Hatar den här lägenheten. Jag hatar att vara pizzabud. Jag ska sluta vara pizza... Här är jag inte varit faktiskt. Här kanske finns en ficklampa. Nej, det var en spegel som var trasig. Kan jag inte öppna någonting utav det här? Tyst! Ja. Jag skulle vilja veta hur man får klockan till att gå fortare. Om det ens går. Nej, jag tror inte att den klockan på väggen där, att man ska se... Nu står hon där igen. Nu sticker jag härifrån. Tänder vi. Jag fattar inte vem det är som går och släcker hela tiden. På något sätt borde man kunna se vad klockan är. Vi pausar här. Det enda jag vill göra det är att vinna det här spelet så att jag kan sluta spela detta spelet. Det brukar faktiskt vara så när jag spelar... För fan var det där! Går vi vidare. Jag kan inte ens öppna den där dörren!
Det brukar vara så när jag spelar att jag vill... Fuck that shit. Går in här igen. Att jag spelar spelet så vill jag gärna... Jag vill gärna klara av spelet innan jag kan sluta spela dem. Och just nu så känns det faktiskt som att... Jag... Där är ficklampan ju! Just nu så känns det faktiskt som att jag är på god väg att klara av det här spelet. Kan jag öppna den här? Vad står det här? I take care of my friends. I make them pretty. Det lät inte alls scary faktiskt. Den här ficklampan funkar i alla fall. Det tycker jag är fruktansvärt trevligt. Jag tror att jag har den där... Oh shit! Alltså ni fattar inte vilken gåshud jag har av det här. Eller vad det heter, rysningar heter det. Oh, gåshud. Kycklingskinn. Du försöker inte, äckel tratt. Jag ska se. Åh! Oh! Ah! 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 Det var första gången jag besökte den källaren och det... Jag tror att vi tackar för här. Tackar för idag. Jajamän, det är faktiskt. Gott folk! Hej då. Gott folk! Glöm inte att lämna en tumme upp ifall ni vill se mig rädd igen. Vilket ni säkert vill. Vilket jag förmodligen kommer... Jag måste ju spela det här spelet. Vet du vad vi gör? Vi rushar en gång in där. Jag blir så förbannad när jag inte klarar spel. Jag blir så jävla förbannad när jag inte klarar av spelen. Trots att jag läser kommentarerna så klarar jag inte spelet ändå. Vilket inte är så konstigt kanske eftersom jag blir för rädd för såna här spel. Nu har jag i alla fall ficklampan. Nu tycker jag vi rushar in här. Äckliga dig! Äckliga dig! Ja, jag ser dig! Fuck you! Fuck you! Två jävlar på samma gång. Nu skiter vi där. Gott folk, glöm inte lämna en fet tumme upp. Glöm här inte kommentera, prenumerera och skriv i kommentarerna hur jag blir av med den där äckliga Emily som var nere i källaren där. För det vet jag faktiskt inte. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Hej då! Äcklar alltså.